är full. Gustav, vad är det här? Vad var det? Åh jävlar. Va? Skämtar du med mig eller? Vem är det som pratar så? Jättemycket. Åh herregud. Det var som någon gick i det här rummet. Är det frun som är här inne nu? Vart helt stilla. Är du barnet? Är det Gustav som är här? Åh, oh. Jävlar, det kan bli Steff. Alltså, shit. Alltså, min dag. Åh, oh, kolla, kolla. Vad fan? Den hoppar fram och tillbaka. Jag kollar här nere. Om det finns någon som vill prata med oss, så prata genom det här bordet nu.